Om några veckor så har musikalen Annie premiär i Malmö, den hyllade succémusikalen från 70-talet om föräldralösa flickan Annie som ju drömmer om att en dag få återförenas med sina föräldrar. Och låtar som nu har blivit klassiker som Tomorrow och It's a Hard Knock Life. Och Miss Hannigan som ju styr barnhemmet där Annie bor med järnhand spelas av ingen mindre än Nanne Grönvall. Varmt välkommen, Nanne. Tack så mycket. Vad kul att ha dig här. Tack så mycket. Ja, och det var ett tag sedan du var här, för du har ju vilat och tagit det ganska lugnt. Och vi ska prata mer om det. Men du, Annie, vad härligt. Det är en klassiker. Ja, det är så roligt. Det är en drömroll att få göra. Och dessutom med det här gänget med alla i hela ensemblen och orkestern. Vi är ju jättemånga, alltså vi är ju nästan 40 pers inklusive orkester och alla är så duktiga och så får jobba med det här produktionsbolaget Julius Produktion som är så mycket hjärta och så Eva Rydberg alltså, som jag har följt sedan jag var liten. Jag satt alltid klistrad och tittade när hon gjorde nummer med Lasse Kyler eller gjorde egna alltså, allt från hon gjorde clown. Jag var så fascinerad av henne, alltid följt henne och beundrat och så gärna velat jobba med henne. Så när Eva ställde frågan till dig om att spela just Miss Hannigan, en roll som Eva själv har spelat 2005. Eva har spelat den själv, absolut, och nu regisserar hon och det är magiskt. Hon har sånt sinne för detaljer. Och nej, inte sådär, utan si och så. Och jag älskar att ta regi. Och då gick det inte att tacka mig? Nej, det gick inte. Jag kände att det här måste jag göra. För den här, att få göra den här rollen med Eva som regissör, det kändes som att om det är någon gång jag kan få lära mig extra mycket nu med timing och komik och kroppsspråk och så. Så det är bästa så läromästaren. Ja, Nanne, vi var ju förbi igår under repetitionerna och tittade lite på Annie. Då såg du så här. Vad har ni där för något? Ingenting, Miss Hannigan. Nej, men vad har ni för något? En död råtta. Flickor små, ständigt överallt kan jag se dem. Flickor små, aldrig någonsin blir jag kvitt dem. Jag är en helt vanlig kvinna med känslor. Vill ha en man som nafsar i mitt hår. Men ingen man kan ta mig an. Morsdag gör mig tokig varje år. Ja, Miss Hannigan. Underbar roll måste det vara att spela. Och premiär om några veckor och sen så kommer Annie flyttas till Göteborg där den också sätts upp. Ja, och det är som sagt, nu repar vi bara med piano. Det är som sagt med orkester. Miss Hannigan, det är ju en hel outfit med. Så att det är inte mitt, utan det blir ju verkligen en riktig Hannigan-look som är som känns jättekul att få göra. Men du, Nanne, hur känns det att jobba nu igen då? För 2 år sedan så kollapsade du av ren utmattning. Ja. Det gick inte längre. Mm. Inte en sekund längre. Och sen så har du varit tvungen att ta det väldigt, väldigt lugnt. Jag var borta ifrån jobb i ett helt år. Fortfarande är en bra bit på väg. Så därför är jag också tveksam. Ska jag ta mig an det här, så att säga? För det här är första gången nu som jag tar mig an något stort. Jag ska plugga in så pass mycket och så. För i och med den här den här kollapsen innebar ju att hela kroppen lade ner. Och hjärnan och allt. Jag tror det är nästan så att man inte kan förstå. Om man, nej, man inte kan har inte varit fatta. I den det, situationen. Man kan inte, nej. För mig är det också, jag är ju van att visst att man kör lite slut på sig eller sådär och så vilar några dagar och så tycker man att nu är jag fit för fight igen. Men det här, jag brukar säga att det här blir som en kraschad hårddisk som inte, som man får försöka reparera väldigt försiktigt. Det tar
tid. Man får stoppa in ett litet program i taget. När förstod du det då, Nanne? Att det här är någonting som kommer att ta tid? Jag visste redan innan. Jag jobbade ju jättemycket. Jag gjorde rollen då i musikalen Snövit som... den elaka häxan där nu. Jag hoppas det inte blir typecastat där. Men jag spelade teatern. Jag giggade jättemycket. Samtidigt så höll vi på mycket med att driva utomlands. Mycket olika projekt. Så det var ena dagen var jag i USA för att komma hem. För att sen åka och göra föreställningar. Nästa dag var jag i Sydkorea och så där. Och så det var väldigt mycket och jag visste redan ett år innan och kände att okej, hur gör jag nu för att se? Men på något sätt så är det så där att jag tror alltid att det här klarar jag, det här orkar jag. Liksom. Bara lite men, till. Ja, och så tycker jag det är roligt. Jag älskar mitt jobb. Jag vet att det är inte så många förunnat eller att få ha så mycket jobb som jag haft turen att få hela tiden med så mycket olika. Men till slut så bara brakar det. Liksom... Men jag tror att det är många som lyssnar nu på dig som känner igen sig. Undertecknad kanske, jobbar hårt och det är så roligt och man tänker att ja, men jag klarar lite mer. Vad har varit avgörande för dig under den här perioden som nu gör att du har tackat ja till den här rollen i Malmö och faktiskt har börjat jobba igen? Mycket var det ju tack vare möjligheten att få jobba med Eva Rydberg. Är ju som sagt... Och att det är kombinerat med en roll som jag känner att jag verkligen, verkligen vill göra. Men vad gör du för att inte hamna i ett utmattningsläge igen? Jag jobbar mindre än någonsin och jag gör framförallt bara en sak i taget. Jag håller inte på som bläckfisk och jag kunde sitta uppe med mejl till 5 på morgnarna. Och sen var man upp på morgonen och iväg igen och tror att det funkar med... 3-4 timmar sen. Så du jobbar bara 100%? Nej, jag är ledig väldigt mycket. Jag jobbar lite, ledig lite. Och nu när vi håller på och repar det och även sen så är det bara det här jag kommer att fokusera på. Liksom. Så får vi se lite framöver vad som kommer. Men det är jag känner ju nu att nu senaste halvåret först är det som jag börjar känna att jag... Första, jag har jobbat nu 1,5 år. Och första året var fortfarande tufft om man inte visste vad orkar man och vad är det liksom. Så att nu först så börjar jag känna, men jag är jätteförsiktig och vet att det här är en lång väg att gå tillbaks. Det krävs så lite, stresströskeln inte likadan. Värderar du också jobbet annorlunda? Nu vet jag att det här är en roll som du verkligen har sett fram emot att få göra. Men jag tänker totalt sett, hur man ser på den där balansen, jobb. Och privatliv, ja, framförallt så är jag... det är ju väldigt mycket nej tack med saker som dyker upp och det jag känner att det kunde vara kul, men nej. Jag har ju en som sitter och säger åh, det där var jättekul, och så säger den andra nej. Ja. Och så får jag liksom avväga det där. Nej, jag har bestämt mig för att inte... köra iväg i det tempo som jag har gjort. Vi lever i en tid där alltså, det har aldrig varit så många som har drabbats av utmattning. Och det är som sagt, för de som inte har drabbats så är det ju naturligtvis jättesvårt att förstå. Och det var det för mig också, att plötsligt så länge, alltså innan jag kollapsade då när det blev bara... det var ju det är lite... Ja, det var tufft hemma i köket framför din make Peter. Ja, och det var ju konstanta besök på akuten där hela tiden hände grejer med kroppen. När man inte visste, shit, vad är det nu? Vad är det liksom? Tills när jag kollapsade och sen fick den här diagnosen att... Och det var också jobbigt. Och det också visar ju att när jag träffade läkaren och han sa att det här är en sån allvarlig utmattning. Det är ingen jobb, ingenting. Nu är det bara liksom. Och så kommer jag hem, hamnar i en fullständig utmattningsdepression. Och bara gråter timme efter timme efter timme. Och samtidigt är jag stressad och tänker, shit, sjukskriven så här länge. Och så...
Och jag, det pendlar, jag kan gråta 8 timmar på raken, sover 15 timmar, vakar när och bara gråter igen och gråter. Tänker jag kan ta så. Och mitt uppe i allt så ligger jag och tänker, skriver så här länge. Men då kanske jag kan hålla på med det här manuset. Under, nej men alltså, det är så... Och så bara, nej. Så att jag har fått lära mig att nej, ledig är ledig. Och jag hade ju inte klarat det, jag kunde ju inte ens skriva, jag kunde inte ta in dialoger. Hur mår du idag då? Peppa, peppa, jättebra. I mångt och mycket så skulle jag nog vilja säga bättre än någonsin. Jag har nog aldrig känt mig så lugn och harmonisk. Jag tar som sagt var mycket ledigt. Jag har världens bästa support ifrån min man och hela familjen och mina nära vänner. Som har varit ett ovärderligt stöd. För det är inte helt lätt att ha någon hemma som gråter timme efter timme efter timme. Det kan vara svårt för mig, men där jag har fått gråtit ut. Man brukar säga det att det rensar ur, tömmer all den här stress och ångest som man har känt. Det är viktigt att det måste få ta den tid det tar också. Men som sagt, nej, så jag känner nu att wow, det mår bra. Det känns toppen. Det är verkligen så där jättebra. Nu är det här som gäller och det är så roligt. Jag vet en som är glad och stolt över dig nu, Nanne. Det är nog Lillbabs uppe i himlen. För att hon sa ofta åt dig att du måste ta det lugnt. Ja, och så sa du samma sak till henne. Ja, ni båda älskar dig att jobba. Och det är faktiskt på dagen 7 månader sedan idag som Barbro gick bort. Barbro. Och ni var nära. Ja, vi hördes och vi såg också. Jag brukar vara hälsa på henne i Järvsö när jag var där. Alltså den kärlek och omtanke hon hade och den artistiska, på samma sätt som Eva Rydberg är för mig komikens mästare, så är Lill-Babs en enorm förebild artistiskt med musik och hennes sätt att uppträda och göra sina shower och hennes medmänskliga, alltså det är så saknat. Jag håller kontakt med hennes döttrar och hon är saknad av så många. Hon betyder så mycket. Det är kvar i alla våra hjärtan. I alla våra hjärtan. Och det behövs ännu mer idag att vi verkligen kommer ihåg det. För det är mycket kaos i världen, så det är verkligen att man behöver fina Barbro. Mm. Och så har du blivit farmor också, Nanne. Ja! Det. Va? Ja. Den här bilden måste vi hinna med att visa. Helt fantastisk. Ja, det är yngsta sonen Felix och hans flickvän Bella som har fått lilla Hugo. Han är 3 veckor gammal nu. Åh, så mysigt. Men livet fortsätter ju. Det är fantastiskt. Ja, det är så häftigt. Det är så att, nej, det är, wow, jag är så lycklig att få uppleva så mycket nu med teatern och Hugo och hela familjen och alla. Det är liksom... Ett stort grattis, det kan man inte tro att du är farmor. Men så är det nu. Ja, stolt sådan. Ja, jag är jätteglad att du ville komma till oss, Nanne. Och tack stort lycka till nu med musikalen. 30 november så är det premiär på Nöjesteatern i Malmö. Ja, och sen kör vi Göteborg också. Japp. Ja, precis. För det du skulle säga, avbröt jag. Nej, jag gör ingenting. Men du får lova en sak. Mm. Nu tar du det lugnt, eller hur? I will. Good. Det är lugnt. Tack snälla, Nanne. Tack snälla själv. Tack.